Ja, hej, jag heter Lisa och jag pluggar i Stockholm medieteknik och jag är brandstadschef där borta. Så vi är här nu och får lite inspiration och försöker se hur ni har lagt upp dagen. Sjukt bra än så länge. Ja, och jag heter Therese, konsultförande för medieteknik på KTH. Så jag pluggar också medieteknik. Det är jättekul att vara här. Som sagt, jättebra dag hittills. Okej, jättekul att ha er här. Varför är ni här? Varför vill ni kolla på MTD? Vi vill hålla en bra relation med medieteknik här såklart. Och vi är väldigt imponerade av den här mässan. Och det är jättespännande att vara här och ta del av någonting som är så stort och välarbetat. Ja men precis, alltså, vi är ju ganska små känns det som när man är på KTH campus. Så när man kommer hit så märker man hur stort det är här. Så det är verkligen jättekul och då är det kul att ha en bra relation mellan. Så vi får vara del av det här. All right, så första intryck på mässan, hur känns det? Alltså första intrycket var jättebra. Vi blev jättefint välkomnade där borta och sen har det bara varit toppen. Vart på en föreläsning som var riktigt bra faktiskt. Mm. Så har vi gått runt lite på mässan och kollat läget. Så det är ja, jättefint. Ja, verkligen. Vad tycker ni? Kommer ni ta med någonting av det som finns här och vad kan vi tänka på till nästa år? Mässan alltså. Ja, massor. Vi tänkte så här, spontant musik, jättekul att ni har det. Ja, det har varit jättebra upplägg, fint mellan montrar. Vi tänkte lite på, jag vet inte om andra fått det, men typ påsar där man kan få ha alla papper och sånt. Eller bara så enkla. Det hade kunnat vara någonting bra, för vi går och bär typ allting så här nu. All right, har ni några önskar för att läsa till exempel? Oj, svårt. Ja, den är väldigt svår. Det finns ju många man skulle vilja säga. Vi kan väl byta spår lite grann och prata om våra program istället. Vad skulle ni säga är den största skillnaden mellan våra två program? Vi har ju samma namn men vi pluggar lite olika saker. Det intryck jag har fått, nu ska jag inte säga att jag vet, men jag tror att ni mer fokuserar på visualiseringen och blir mycket bättre på det än vad vi är. Vi läser inte så mycket av just visualisering. Nej, det är väl det spontant jag också känner att det är lite skillnad där. Vi är lite mer tekniskt känns det som att vi är lite mer, vilket är kanske ännu bredare, att vi blir ännu bredare och får ännu fler delar än vad man ger här. Finns det någonting specifikt som ni har men vi saknar skulle ni säga? Jag vet vad ni har som vi saknar, det är med 3D, någonting med 3D som ni gör, det saknar vi helt. Så det är kul att se här. Sen vet jag inte om ni har tryckinriktningar. Nej, ja, man kan läsa ja, sådär. Man kan läsa ganska mycket tryck om man vill. All right, det var väl det vi hade egentligen. Det är jättekul att ni är här. Tack så mycket. Jättekul att vara här. Verkligen.